Ja, välkomna till kanalen igen. Som ni ser, jag har inte varit ute och magnetfiskat någonting. Men ja, det har inte varit så jävla bra väder. Så jag tänkte visa hur jag gör med det jag har fått upp. Som ni ser här, en svetstång. Denna fick jag nu upp i Buahamn. Den har legat ute hela vintern, mer eller mindre. Och ja, som ni ser, den ser inte så jävla fräsch ut. Så det jag brukar använda, det är varmt vatten och citronsyra. En sån här borde nog räcka, men i och med den är så pass rostig som den är, så tänkte jag köra två påsar. Det är nog lite överkurs. Men skitsamma, vi testar. Ja, jag brukar använda detta värmekaret. Det är ett sånt du hittar ja, på restauranger där de så värmer upp mat och grejer. Det räcker med att försöka få så varmt vatten som möjligt från början, så allting löser upp sig. Gammal skruv och bult. Lägger ner den där. Och ja, den är inte jättefin. Jag kommer göra så här att jag låter detta koka upp. Sen drar jag ut kontakten. Sen får den sakta svalna. Och under tiden så kommer jag göra en timelapse. Hur länge, det får vi se, men vi får se om jag klarar sig till imorgon. Jag satt den på 10 sekunder, så efter var tionde sekund så ska han ta en bild. Ja, då har detta nästan legat i ett dygn. Vi tar och kollar lite. Släpper rätt så bra faktiskt. Men vad luktar. Den skulle nog behöva ligga några dygn till. Jag skulle spola av den här lite bättre. Här ser ni ju ganska mycket skillnad. Fy. Ska ni göra detta, gör detta utomhus. Fy fan vad detta luktar. Ja, då har det gått några dagar. Det har gått 3 eller 4 dagar. Jag har tyvärr tappat räkningen. Och ja, det luktar något kopiöst, så jag satt på mig en mask här. Sist jag var nere så höll jag på att kräkas. Nästan helt rostfri. Följer dessa. Kanske de här går ju att skruva på nu.
Jag går och sköljer detta. Och så ska jag byta vatten. Fan, det luktar rätt igenom. Så. Då har vi fått denna behövde renare. Och ja. Ser bättre ut där. Tänkte jag ska göra i ordning. Ska jag ta en göra i ordning ultraljuskratten och värma upp den. För här inne ligger mycket skit kvar. Det sitter jättehårt. Och det är det som luktar så förbannat. Som ni ser, jag har fått bort det mesta av rosten. Så jag ska tömma vattnet här. Skölja ut. Det luktar FON. Jag testar att lägga ner dem så länge så får vi se. Nu går den att bara till 4 minuter och 80 sekunder. Men jag har lagt i citronsyra, varmt vatten och satt igång och värma den. Så får vi se. Okej, jag ska se. Ja, de ser ju faktiskt renare ut. Så vi plockar undan dem. Nu luktar det fan inte hallon igen. Och så lägger vi ner den här. Ja, den fick plats. Då drar vi igång värmeriet, ställer timer. Jag hade velat en som gick i typ en halvtimme, timme, och så kunde ha kontinuerlig värme. Men så fort programmet är klart så stänger man av värmen, så får man hålla på att sätta på den igen. Sjukt störande. Men nu slår vi om till timelapse. Nu ska vi se. Nu tänker jag inte rengöra den mer. För nu luktar det. Fy fan vad det luktar. Jag går och slänger detta. Fy fan. Jag gick och slängde den skiten. Tänker att det luktar liksom hav och röten fisk ungefär. Det är så gott. Ja, vi får se hur den andra videon blir. Den blev inte riktigt som jag hade tänkt mig, men ja, nu ser jag ungefär hur det fungerar och ja, tar ni upp saker från vattnet, låt det ligga utomhus, för fy fan vad det luktar.
Så jag håller på och vädrar och städar och grejer här nu, så... Ja. Men jag såg ju både skruven och... svetstången, man såg ju när man startat tvätten, så bara det dammar till. Ser rätt häftigt ut. Men, nu ska jag städa, så får vi se om det blir någon video.